Axel Nordström, seger mot Borås. Det är väl ett styrkebesked från Uppsala Basket? Absolut. Vi fortsätter vara obesegrade. Vi slår ett väldigt hemmastarkt lag som har väldigt bra basketspelare liksom och har varit obesegrade så här långt. Så vi är otroligt nöjda. Det började ändå tungt kan man säga. Ja, alltså det är så i den här hallen liksom, att de har väldigt publiktryck liksom och man måste spela 40 minuter liksom. Och de hade sina vändor, då det gick väldigt bra för dem och de sänkte skotten liksom. Men jag är väldigt stolt att vi lyckas kämpa oss tillbaka in i matchen och vinna till slut. Ja, vad sa ni innan andra perioden? Nej, men vi sa väl att vi var väldigt fokuserade på returtagningen. De har liksom Chris McKnight och Marocker och massa gossar där inne som gillar att fightas och stångas liksom. Så att vi sa väl att vi skulle grisa liksom och spela tufft och fysiskt och bara ge dem ett skott och sen liksom springa på dem. Så att jag tycker vi gör ett bra jobb. Ja, sen var det jämnt hela vägen egentligen innan Borås fick ett litet ryck, men ni lyckades ändå komma tillbaka i matchen. Det är så, en basketmatch är 40 minuter liksom och det är någonting man alltid måste tänka på, även fast vi vände ner det med, jag vet inte hur många poäng det var i slutet, så lyckas vi ändå kämpa liksom och vinna till slut. Så det är någonting vi ska bära med oss, att aldrig ge upp liksom. Mm. Uppsala Basket obesegrat än så länge. Vad beror det på? Det beror väl på att vi har en bra kemi liksom. Som jag sa tidigare i presskonferensen så har vi liksom ingen riktig spelare som vi kräver 20-10 av varje match, utan vi har en djup grupp liksom. Det kommer komma spelare som är heta liksom, och det gäller att liksom vara ärlig mot sig själv och ärlig mot laget och spela på sin topp liksom. Så att det är väldigt kul. Jag tror vi kommer fortsätta vara obesegrade om vi spelar så här. Tack så mycket. Tack.